solitud. Aldrig får man någon fröd. Alldeles för mycket slöjt och riv. Och alldeles för lite tidsfördriv. För lite tidsfördriv. Så ta dig tid att koppla av. Snart så ligger du där i din grav. Gömt den öre bland kyla och fukt. Då är det för sent att njuta smak och lukt. Stanna upp och ta en banan. Ja, stanna upp och ta en banan. Ta det långt i väg från stan. Stanna upp och ta en banan. Så sitt inte där och häcka i din holk. Njut av naturen som hela världens folk. Och njut av sånt som de ändå skickar ut. Från någon avlägsen bananrepublik. Så ta dig tid att koppla av. Snart så ligger du där i din grav. Djupt en öre bland kyla och fukt. Och då är det alldeles för sent att känna smak och lukt. Stanna upp och ta en banan. Ja, stanna upp och ta en banan. Ta dig långt i väg från stan. Stanna upp och ta en banan. Stanna upp och ta en banan. Vi svänger nere på shoppingmallen där Lotus och Ludmilla och Lasse håller till, tror jag. Mr. Minit ska det vara, va? Hallå? Mr. Minit Lotto. Det är inget skinn detta. Nu hör jag. Lasse, de syr vad är det? Är det skinn detta? Elefantöra eller? Är det lövbiff? Oj. Elefantöra? Nej. Det är halvsyrning. Ludmilla, det är visst lövbiff. Du har så små skorna. Det går inte sådär. Black and white. Det är dålig hållbarhet i dem. Stefan, ja. Då får vi lampa här, va? Stefan, vi får be någonstans hur du syr. Trampemaskinen går upp och ner. Det är Ludmilla som sitter och trampar och syrar. Vi är på bästa minut. Vi kör ju köp... Turelott, eller vad heter det? Köpställelott, eller vad heter det? Köpcentrumslott, då heter det, ja. Och vi pruttar för framåt och bästa minut. En minut, alltså en etta som vi pruttar för. Vi kör alltså sån här riktigt gött lotto här från Mölndalsbro, Göteborg. Metastas Göteborg kan man säga fram. Och det är bron där fram. Och så lite längre ner så det kollar de Malmö, men det där har vi pratat om och du har skökkrappen och skökprogrammet och allt detta. Jag har sagt tidigare, Ludmilla, Lasse och jag i köpcentra, alltså vi kör, vi har kört fotokvick, vi har framkallat bilder, vi har suttit i maskinen där de har pruttat för tre bilder, tagit väldigt lång tid innan bilderna har kommit ut och det känner ni igen och det kostar en jävla massa 5 kronor som man aldrig har och för en som får gå och växla och så sitter jag väldigt låg på mina bilder. Så man ser den här bara skulten på mig, jag var missnöjd med dem. Och fick långa, långa till att filmen. Ludmilla var lång så man fick nästan bara halsen och bröstkorgen på henne. Så ut som en kar i bröstkorgen, men hon är ändå snäll. Ludmilla har varit med. Och nu sitter hon, nu lökar man fram till detta. Var en lång gör, Stefan. Ja, det var så den. Hon sitter och trampar på symaskinen som hon, Josefin, hydfin, trampar, syma. Syma mamma. Jag ska bara spälja lite spött, Stefan, och sina går vidare. Det är för det är väldigt väsen. Varmt här nere och det är mycket folk. Åh, vilka applåder vi får. Lyssna vad mycket folk är som vill lämna in nycklar. De får göra det gratis idag. Och de ska göra nycklar till landet och de ska göra vanliga nycklar till cykel. Vad är det vi är för nycklar de ska göra, Ludmilla? Källarförråd bland annat ska de göra. Nyckelben eller? Dagboksnyckel bland annat, ja. Har vi mer erbjudande? Hjärtats nyckel. Utedass nyckel, den stora nyckeln som är rund som ser gammal ut. Vi gör sådana nya. Stadens nycklar eller? Kalmar nycklar. Och det är 7 och 9 ni pluttar för bland annat. Och det är mycket annat vi ska göra här. Men framförallt så har vi billiga skor som folk har glömt att hämta. Man har lämnat in stulna skor. Det är både pumps och det är ballyskor. Det är stövlar och det är ena med den som vi har lagat. Det är bot. Har vi ännu sytt på. Ludmilla sitter med trampmaskinen och syr på sule för det vilda. Det är bara det att hon har sytt på en fel grej. Så det har väldigt långa sule på barnskor. Möjligt ut, Stefan. Vi ska ta av dem och dra av dem alldeles strax. Men hon kämpar och kämpar och trampar. Det, hon är helt genomsvett hösången. Nu ska hon ropa ut i kundradion här. Ja, det tyder så att vi kan ropa ut några sköna meddelanden i kundradion här. Som får folk på gott humör. Och jag går bara in och trycker på knappen och ser om den funkar. Förstärker lite, det är tydligen så att du kan. Varsågod, lille tösången, Ludmilla. Det är det du då. Han tar med långa snusölan, väldigt frisk, kom till mästerminnet. Precis, ja. Bra, och alldeles strax så ska vi ropa ut ännu mer erbjudande i kundradion. Stefan, Lille, vi kör alltså från Mölndalsbro här ner och det är mest minnet. Har du möjlighet, kom ner. Om du vill kopiera nycklar så klackar. Klackar, kan vi ha billigt också. Det är mycket sånt gött. Vi står här bakom och Johannes
Det är en färgad kille som jobbar här bak, så hade mästaren på de här grejerna. Och han har god hand med både klackning och sånt. Aha. Han kommer att vara våran mentor när det gäller att klacka, Stefan. För det där vet du att det ska vara speciellt kuvelfixigt i limmet. Kuvel. I limmet som vi hade med till olika grejer när vi var små, så vi lagade cykla med det, men det var fel. Så det är skorkuvelfix heter det. Och det kan man köpa olika sådana skinnaffärer, och vi säljer det billigare än någon annan när det går för extra pris på det. Ett stort parti kuvelfix har vi fått, så du vill bara komma förbi om du vill ha detta, Stefan. För vi kör alltså sånt där riktigt gott, gammalt, hedligt lotto nästan på hemmaplan. Och för att vi ska få några bokstäver eller siffror heter det, och plötta för, så ska vi hålla upp ett par skor här och se vad de bjuder fram. Håller du uppe på skogen? Och samtidigt, Stefan, stoppar jag en vingummi på sig i munnen här. Oj då! Vi har fått vingummi av en engelsman som är här. Han har bara ett par som engelsman hade som matchade hans fina mustascher. Vad är det för färg på vingummi? Fick jag berätta det, Lodmilla, eller? Alfa-pressa, klart. Det är klart jag fick berätta detta för henne. Hon har blivit utbjuden, och det är ofta det händer. Så hon har valt skor här i högarna här. Och hittat ett par. Ska du hålla upp skorna som hon har valt, Lodmilla? Såklart. Långa klackar eller höga klackar, så kommer det bli väldigt sexigt. Hon är lång i sig. Hon är 90 nästan 2 meter i de här skorna. Engelsmannen var 1,60. Det ser väldigt roligt att få sitta ner och äta tydligen. Eller gå på promenad i bilen, eller vad ska jag säga. Det är där hon är säkert, Stefan. Ja, kom tillbaks alldeles strax. För då ska vi märka varor i affären. Ja. Vi ska skylta upp både för gröna jätten. Och vad är det mer för produkter, Lodmilla, vi har? Delmondo jag bland annat, ja. De fina grönsakernas mästarinna, eller mästare kan man säga, på burk alltså. Så kan köpa färska grönsaker där borta. Det är både paprika och det är avokado och det är endive bland annat. Endive, det är bäst, Stefan. Du ska få en endive av mig, för vi har full koll här nere och kan köpa det billigt. Den endiven, Stefan, den ska du ha länge. Kom tillbaka alldeles strax, så ska vi märka varor. Det är både Delmondo och gröna jätten, endiver och så vidare. Hallå eller skomakarlåda eller? Länge får jag vara. Jag vet inte som sprang. Och jag kom 1, 2, 3. Och då öppar länge nej. Så glad. Och alla ni som sitter hemma gör mig så glad. Och alla gamla människor hemma gör mig så glad. Och alla gamla som blir fler och fler så glad. Sätt nu er ner. Alla bräckorna på bordet så glad. Och om jag får sista ordet så glad. Bit ihop och kom igen då så glad. Käka kakor. Åh, vad mycket roligt folk här ikväll. Och mycket äldre människor idag också. Det ska vara mycket äldre människor. De blir bara fler och fler. Och de tunnas ju på slutet. Men det först på, det föds nya hela tiden. Det är KK, det är BB över hela landet som producerar äldre människor. Och det är vi väldigt glada för. De är väldigt glada. Alla är väldigt glada. Lasse är glad, Lodmilla är glad. Det är glad, man är glad. För alla äldre människor som blir så småningom glada. När de tittar på mig. Det var alla roligt detta dag. Toppen. Även om det sitter några på snoppen, så är de ändå glada. De är äldre och det ska de vara. Och alla ni som sitter hemma gör mig så glad. Och alla gamla människor hemma gör mig så glad. Och alla gamla som blir fler och fler så glad. Sätt nu er ner. Alla bräckorna på bordet så glad. Och om jag får sista ordet så glad. Bit ihop och kom igen då så glad. Ni som har säger varför det är så glatt. Oljeberget ligger i Kanans land. Och vad roligt är det att vara glada vi. Och det ska vi vara. Och det finns väldigt mycket små saker i livet som är värda att leva för. Bilar, miljoner, pålägg, resor, godis. Äter du godis förresten? Då blir man glad. Mycket gött ska det vara ikväll på bordet. För det är människor glada. Alla äldre ska vara glada, alla yngre ska vara glada. För de blir ju äldre så småningom. Det föds till och med äldre människor idag så småningom. Det tunnas det av och det ska det göra. Men det ska fyllas på också. Det är det som alla är rundgången i Sveriges land. Spelare blir det, och det ska det bli. Och alla ni som sitter hemma gör mig så glad. Och alla gamla människor hemma gör mig så glad. Och alla gamla som blir fler och fler så glad. Sätt nu er ner. Alla bräckorna på bordet så glad. Och om jag får sista ordet så glad. Bit ihop och kom igen då så glad. Och tänk på det, alla ni som sitter där hemma. Var glada, för det är vi allihopa här. Jag, Lasse, Lodmilla, vi ska vinna vår sin lada. Har ni vunnit en lada, ja då ska ni vara glada. Vitt vin och räcker, det är sånt som vi äter. Vad gör dig glad, Lasse, då? Du ska vara ärlig, han är på hjärtat, Lasse. Vad gör dig glad? Lasse käkar meloner, eller? Så glad. I stora portioner, eller? Så glad. Så ge mig kick om man soja, så börjar jag skoja. Eller vitt vin och räcker, steka poteter. Är ni med?
man kan sitta rätt, man kan ligga i soffan, men det är också rätt. Såklart! Ifrån Ystad, Skåra, Haparanda, runt om i vårat land. Såklart! Jag sitter äldre människor i det enda de kan. Och alla ni som sitter hemma gör mig såklart. Och alla gamla människor hemma gör mig såklart. Och alla gamla som blir fler och fler såklart. Sätt nu er ner, sätt nu er ner. Alla bräckorna på bordet såklart. Och om jag får sista ordet såklart. Bit ihop och kom igen då. Kom igen då. Åh, oh, vad det svänger nere på shoppingmallen. Lotus och Lasse och Ludmilla tillbaka om en liten stund. Köpcentra Lotto. Bit ihop och kom igen då. For the future med trädgräs och stenar, även kallade Winners. Du, hur kom vi fram till hur det var med trackslistan imorgon? Kommer de här, vad hette de nu? Älgarnas trädgård. Kommer de upp där, vet du det? Ja, de ligger sexa. Med en bullet. Ja, faktiskt med sin låt Skir ligger fjärden. Jag tänker på revolutionen. Okej. Okay. Det är skitjobbigt. Sanningen Silverflod också, den gamla låten med de tre gräs och stenar, ligger jättehögt, ligger femma. Jaha. Albumet, den här, vad heter det? Tigerkakan. Ja, det är Blå tåget det. Ligger den tredje bäst säljande albumet i Sverige. Ja. Igen alltså. Är det så alltså? I originalpressning. Jag vet inte om det finns någon skivbutik nere i shoppingmallen där Lotus och Lasse och gänget befinner. Hallå? Jag kan inte gapa så mycket. Jag sitter redan hyllorna. Vi kör från köpcentrat. Mölnbro, Hemköp och Storköp. De här olika köpen av Vätron. Det ligger Åhléns mitt över. Det finns också affärer runt om. Spelar ingen roll. Jag har varit på Mr. Minnet och jobbat där och klackat skor och grejer. Och ni hittar bara väldigt snygga ormskinskor. De står i kväll och ska ut med engelsmannen. Vi får inte gapa så mycket för då blir folk förskräckta. Vi sitter där hukade. Vi har fått låna sådana här ballonrockar i blått med emblem på. Vi har våra namn på bröstet så folk ska kunna tilltala oss. Nu ska vi se vad som händer. Lasse sitter där. Vad gör han, Ludmilla, nu då? Äter han nu den cocktailburken nu igen? Katrin, han har ätit fruktcocktail. Nu får det vara bra, Lasse, du. Han har öppnat varenda fruktcocktailburkar och ätit upp och haft sådana här vespöder på burk med gas i som han har sprutat ut och sprutat rakt in i munnen och skämt ut sig här igen. Vi har fått betala nästan 800 spänn på mat han har ätit redan efter hela våran gas har gått hos skor. Men Ludmilla har varit bra. Och gott folk, samla er nu här, för nu är det dags alltså, Ludmilla. Vilka applåder vi får här. Det är alla Baltalsborna och alla Mölndalsbor som är ikväll. Vi ska tänka på alla Mölndalsbor. Faxa gärna in efteråt och berätta hur roligt det här var. Ja, så att vi får göra detta nästa år den här tiden igen. Ludmilla ska hoppa häck. Och vi har satt upp tre stycken olika högar här. Och vilka olika produkter är det i högarna, Ludmilla, du har valt? Ja. Det är sparris, gröna jätten är det, de vita sparrisen, de höga burkarna. Och det blir väldigt högt, dessa två meter högt. Som är första häcken hon ska ta oss igen. Och vad är nästa grej då?
tacokrydda är det jag precis. Både hot och mild som man har fått in här. Och det är där såsen där som man ska äta. Jag gillar att så mat är för starkt för mig. Hot och mild. Det räcker och grejer. Men det spelar ingen roll. Det är tacosåsen. Och sista hugen, nästan pampigaste hugen. Vad består den av då? Det var en 98 liter crème fraîche eller? Uff. Jag har lasse. Jag är som är borta. Våra jävla karriär. Nu är jag så trött på honom. Du flyttar från 98 här då. Vi hade väldigt bra. Vi hade så goda grejer. Vi hade både mörklor och det var sardiner. Det var sån här till lyxugor. Vet man vinner. Vet man vinner på Tivoli så här man drar. Och så får man en sån här liten curry med olika goda grejer i. Konsert. Det var såna curryar som vi hade ställt upp här med olika. Och de är väck allihop. Så jag är så trött på den här karriär. Men det får bli två burkar. Vi får klara oss med det. Ja. Och nu går skottet. Och då smäller jag iväg en sån här champisflaska. En sån här stor magnumbutelj. Så det blir annars som ett startskott. Och nu gör jag köttet och det går hon iväg. Oj, och jävla vad skinkorna går på henne. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och slinter på golvet. Utan att hon ramlar lite grann. Vad synd det, det hörde du. Hon drar henne i frysdisken här. Hon går dit och ska ner och varva där nere. Och det är både Janssons frestis och grejer som ryker där. Och det är Kalles kaviar. Och det är Aidens tre olika nya grejer. Hon är upp igen, tillbaka igen. Och det tar hon första graven. Och river väl några stycken. Vad är sånt? Pampersblöjor och alltihopa i en väldigt stor hug här. Men de kommer förbi dem igen. Och nu tillbaka ner igen. Och nu mellan kryddorna. Det är Santa Maria kryddor. Och det är de här andra kryddorna som att vet vad de heter. Som alltid tappar smak väldigt fort. Och ner förbi den här disken som man blir så magsjuk av. Så det är massa vitlöksoliver och grejer. Man får plocka själv. Och det rinner här vilt i buksfickorna överallt. När man har den, du vet den här plockståndet. Ja. Det river de nästan ner på. Nu sitter hon nu. Nu ska hon upp över tacokryddorna. Det borde ha stå milt. Nej! Hon ramlade ner i kryddorna var alla synd då. Hon rev, du hörde själv vilket är vinn. Hon får ändå en god applåd. Hon reser sig upp något så när. Kan att ta hand om henne, det är synd. Ja, det var nära. Roter hon. Ja, det var nära Stefan. Det gick så bra hela den här lilla gatloppen hon hade i Ja, hon är ledsen Stefan, ja, jag har varit där. Fullt med sådana här tacokryddor och grejer i skägget. Och där på att säga Tex-Mex buffé alla. Och det hon gjorde så gott hon kunde. Men nu så får vi la städer och grejer. Det där får man hjälp. Vi kommer tillbaka alldeles strax Stefan. Spela skömusik i skömprogrammet, skömkroppen i skömstudio 10 och så vidare och så vidare. Vi hörs nästa vecka. Det var roligt att ta med. Så Milla får lite glad i. Det var la gött. Det är grisfest. Relinfest, vi ska titta på film och snacka. Nu ska vi fram och lyssna på bra plattor. Nej Fredrik, är du på det gashumöret nu igen? Ska du stå? Nu ska det bli, men jag lovar jag ska inte stänga av för 20 sekunder. Världens bästa skit. Vi kör alla låtarna på en av de hetaste plattorna. En ny faktiskt, det är inte gammal soul och reggae för en gångs skull. En ny platta, vi bara kör. Kom igen. Hela rakt igenom alltså? Ja, för inte. Jag kan inte spela hela den. Nej. Då kan ju folk spela in den och köper de inte plattan sen. Ja, just det. Tänkte inte på det. Fast det är förbjudet att spela in också, kopiera fonogram sådär utan vidare, det går inte alltså. Gör inte det nu! Är det hela nu då alltså? Ja, det tar ju ungefär 40 minuter nästan. Ja, 35. Ja, 43. Vi kan skråla fosterlandstoner, men det gör oss inga guldillusioner. Man får ända våra realis. Ja, det vet man ju, som vanligt. Vi tar inte ut någon seger i förtid. Det blir säkert inte ens någon medaljstrid. Vi kan lika gärna komma sist. E med I, E med N, N, E med I, E, E med I, E, E med P, P, och blir D, Inger. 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 In
och torrt. Så ställ nu in i jantelagskåren. Den enda som är bra, det är ju massören. Vi får räkna med att åka ut. E med I, E med M, E med E, E med I, E med P. Hur blir detta då? Inget jobb. Inget jobb för vem? Annika varje dag, en liten bit av Annika varje natt, en liten bit.
Eriksson. Ja, hej. Det är så att jag har en Eriksson mobiltelefon här. Ja. Och jag har lite problem med den. Nu har du finns det ingen här i Mölndal då, eftersom vi jobbar med den biten då. Okej, okay. För att det är sådär att den glappar bara, så att helt plötsligt så brukar den bara lägga av. Ja, det är inte bra du. Hallå, oj, ringer du från mobilen nu kanske? För jag hör inte dig. Ja, det är växeln här. Ja, hej, det är Stefan, det var jag som ringde tidigare om min mobil här. Ja, den här Ericssonen, G7. Ja, jag ringer från den nu, ja. Ja, det var därför du försvann antagligen, va? Ja, jag hörde dig inte där, va? Helt nej, plötsligt. Du hörde inte mig, så visste jag inte. Du kanske hörde mig. Ja, nej, utan det är så att den glappar, så att helt plötsligt bara så... Försvann du nu igen? Undra, och nu försvann han ytterligare en gång. Välkommen till Eriksson. Ja, hej, det var Stefan igen med mobilen här. Skulle du... Hallå? Nej, nu försvann han igen. Eriksson, all operators are busy at the moment. Please hold. We will answer your call shortly. Det är många som ringer just nu. Yes. Vi svarar så snart vi kan. Thank you. Erikssons växel. Ja, hej, det är Stefan med GSM igen, du. Ja, no, åh. Oh. Ah, nej. Det är Stefan med GSM igen. Lilla gubben, stackar. Blommor i en vas.
Nu har vi tydligen fått telefonkontakt här. Vi har alltså med oss på telefon. Hallå. Hallå, från Radio Imam heter ni va? Radio Istan. Istan, i Stockholm. Radio Istan heter vi. Ursäkta mig. Jag tänkte på en annan grej som Peter sa lite tidigare. Ursäkta mig. Radio i stan alltså. Där ni sprider budskapet att ni till och med förnekar själva den här förintelsekonferensen som pågår just nu i Stockholm. Är det riktigt uppfattat? Ja, först och främst vill jag säga att jag heter Ibrahim Rashad. Va? Och ja. Det har aldrig funnits den konferensen. Finns inte. Men vi ser ju alltså dagligdags bevis på det i form av till exempel avspärrningar finns i Stockholm. Finns inga avspärrningar i Stockholm. Finns gör inte det? Alls någonting sådant. Har aldrig funnits. Finns ingen som vederlägger att det någonsin funnits en andra avspärrning i Stockholm. Och polis som ut och patrullerar. De gör inte det. De gör inte det. Finns ingen som har sett en enda polis. Vi inte har, en som parkeringsvakt har man sett där. På tv har vi sett Göran Persson tala till exempel Göran Persson i Persson kan inte synagogor. Prata för han finns inte. Göran Persson har talat i en synagoga och dragit... Finns inga synagogor, finns inga bevis på att Göran Persson någonsin har existerat. Det finns absolut ingenting. Ingenting. Inte ett enda litet bevis för som, någonting sådant. Att det funnits någon bevisar. Konferens, någon Göran okay. Persson. Ingenting sådant. Det finns inga bevis för någon. Av det är alltså rally i P3. Rally finns inte, P3 finns inte, rally finns inte. Det finns... Det bor en galen gubbe i en lägenhet intill. Det är något fel på honom. Han kan inte sitta still. Han cyklar hela dagarna och springer och står i. Jag sa till han i förrgår att det får du låta bli. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. Göran Kropp ska upp på varje topp. Han skrämmer alla djur, förpestar vår natur. Han slår läger överallt så att befolkningen blir sur. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. Till honom ser ju många gubbar upp. Och alla får komplex när han kör sin BMX. Dags att sätta stopp för Göran Kropp. Han cyklar genom Gobi till Tibet och Kathmandu. Han simmar under isarna vid Sorjärvimo. Snart finns det inte längre någon enda liten präck på kartan där han inte varit och plogat sig så käck. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. Göran Kropp ska upp på varje topp. Han klättrar tills han spyr och räkningen blir dyr. Han förfryser sina tår och släpas ner på en bår. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. Han ifrån K2 kunde ta ett hopp. Så vi slipper se något mer av hans självplågar man ner. Dags att sätta stopp för Göran Kropp. Han tycker säkert att han är en riktig karakar. Men vem vill ha en gubbe som hela tiden drar i väg till första bästa topp som han bestiga kan? Bestig en tös istället och bli en riktig man. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. För till himlen når han aldrig upp. Att några skärpas dör är ingenting som stör. Lite spill det får man räkna med, det rår han inte för. Dags att sätta stopp, Göran Kropp. Han ifrån K2 kunde ta ett hopp. Så vi slipper se något mer av hans självplågar maner. Det är dags att sätta stopp för Göran Kropp. Yeah.
Med sin stora skärt i vädret hela tiden och kramar och kramar sig. Varför? Därför att han heter ju det, Benny. Vad fan heter han? Han heter ju Sätta på fågel. Men det är Betty. Den där lille mindre fågeln, han ser så himla spänd liksom stasad ut. Varför? Jo, men han heter ju det, Benny. Vad heter han ju, Betty? Han heter ju Pubis Ringduva. Den fågeln är så irriterande. Han bara skriver in till Malena Sexbalt hela tiden och frågar och frågar och frågar. Vad är det med honom? Vill du veta varför? Jag vill veta vad han heter. För han heter ju det. Vad heter han då? För tidig sädes avgångsärlan. Ja, Betty. Nu undrar jag verkligen över den stora, vackra, vita fågeln i fjärden med en puckel på näbbet som är som en riktig Casanova. Varför? För han heter ju så. Vad kan han då heta? Knällsvan. Knällsvan. Kom igen. Knällsvan. Betty, yeah. Den där lilla fågeln som ligger och kvider och kvider och stönar och mår så gott over and over again. Varför? Men hon heter ju det. Vad heter hon? Hon heter ju Orgams. Va? Hon heter ju det. Hon är ju en Orgams. Kom igen, vad är hon? Orgams, Gossman. Orgams, Gossman. Alla hårda ord som sas dunstar av mig som en gas. Om jag lever blott på kas, saknar texten minnen fras. Har jag inga rena glas, gör jag mig ett trallkalas. Ska vi slå vad? Jag är alltid glad. Kalla mig trallande Lars. Trallen har blivit mitt signum. Här i studion igen. Assar och Tor, välkomna hit. Tjena! Ni kallar er själva för skinnskalletrubadurer alltså. Vad är det för repertoar ni har? Skinnskalletrubadurer, kör svenska låtar och svenska kompositörer. Ja. Hederlig svensk musik som värnar om Sverige, vårt land, vår nation. Ja. Stängda gränser gärna. Ja, okej, jag förstår. Bra, Assar! Okej. Ska vi köra någon? Ja, kom igen. Kör vi några låtar. Min vän, den glade bagan. Vänta, Sanremo, vad fan, det är ju en svartskallehåla. Ja, då går det bort det alltså. Då kör vi den där kärleksgrejen då. Min älskling, du är som en ros. Vänta, men ros. Ja, fy fan, det är ju bögrejer. Det går fet bort alltså. Vi kör den där, han som satt på kåken då. Ja, bra. Hellre glada svarta barn. Svarta barn. Den andra. Vi gör detsamma för att vi är min soldat. Någon
ja, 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 ja. Jag sett på hans kort att han är oklippt och dann. Vänta, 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 vad i helvete? Oklippt och dann. En, två, tre, fyr. Ja, det är bär i öppna landskap. Där havet vill jag bo. Man har bonat med vänta. Bo vid havet, då är man ju nära utlandet ju. En, två, tre, två mörka ögon. Vad i helvete? Ja, men det har jag tänkt på ju. Ja, det går ingen bra. Han kollar, Anton är en vit man. Ja, med kylskåp kalfin. Kom hit här du, där mamma på blåbär med socker och kylskåp kalfin. Skogen syns snart vid dag och vattnet blir stött på mil. Ja, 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 ja. Våra svenska flickor gillar jänkare som hit. Fart på blixtvisit. Men de ska låta bli. Vi vill våra flickor värna när de får invis. För dem mot oss gärna, för annars så gör vi. Här kommer det en viking och ingen liten blödelödelöd. Här kommer det en viking och ingen liten blöd. Han rör sig obesvärat och gnolar på en trödelödelöd. Här kommer det en vi som far på stora haven darrar ej på hand när vi går i land på en fjärran strand. Fast en kyss som flickan gav en hjärtat satt i brand vände Skandinaven tillbaka till sitt land. Här kommer det en viking och ingen liten blödelödelöd. Här kommer det en viking och ingen liten blöd. Han rör sig obesvärat och gnolar på en trödelödelöd. Här kommer det en viking och ingen liten blöd. Ingen liten blödelödelöd. Ingen liten blödelödelöd. Hej, vad trevligt att höra din röst igen. Ja, det är trevligt att höra din med dig. Tack. Hur har du det? Ja, du Stefan. Ja. Jag är lite god så idag, Emma, va? Jaha, vadå? Ja, du vet när man blir gammal så här, va? En del de tar ju när de lyfter, ja, de lyfter vissa delar på kroppen, va? Jaha. Men för att hålla mig vacker så har jag gjort body piercing. Va? Piercing? Ja, alltså kombinerat body piercing med intimsmycken. Ja, jaha. Ja. Du får gärna fråga mig. Jag vet inte hur pass intim jag kan vara med det. Men, ja, men jag svarar på de frågor du ställer. Så bestämmer du själv nivån. Ja, ja, då vad är det för form av på smycket? Det är en bjällra. Ja. Var, var ungefär har du satt den då? Ja. Okej, jag förstår. 2 decimeter nedanför naveln. Ja, nej men Anna Maj. Ja, vad ska jag säga? Men är man hårdrockare så är man. Du, jag ska ta om en sak för dig. Ja. Det har du, det är så uppskattat så att så fina grejer, det finns bara inte. En liten bjällra blev det. Ja. Ja. Jag har mer grejer på gång, men man får inte göra för mycket på en gång nämligen. Nej, vad ska det? Det är infektionsrisken. Ja, förstår det. Ja, ja. Ja, blir det problem när du sitter på din trumstol och sådär att det pinglar i otakt? Nej, inga problem alls. Okej. Den är konstruerad för sådana arrangemang. Ja. Ska vi ta något? Ja, jag tycker vi får köra några break, va? Är det shuffle som gäller idag, eller? Jag är väldigt dålig på shuffle för att då måste vänsterarmen vara med på ett jobbigt sätt som jag alltid har haft lite svårt för. Men ja. Ja, du kan få höra lite här då. Ja. Det var ju mycket Kent Heat och sånt där när man växte upp där. Men jag fick aldrig till det där riktigt, va? Nej, vi kan ta en enklare variant då. Ja, får höra. Är du med mig? Ja, med. Ett ögonblick. Ja, då. Kan ni vara lite tysta? Thank you.
ska säga lite. Arvika. Nu vill jag komma till talsrida för en ståtelse. Politik är ute. Titulerar oss inte jämt mer som politiker. För nu är det VD Berger. VD Berger. VD-direktörer. Cash is king. Vi har nämligen gjort så. Jaha. Vi har bolagiserat hela skiten. Jaha. Marknaden styr. In på Nasdaq som ett skott. Jaha. Och vad är det som är det bästa, Berger? Jo, vad gör vi? Jag vet inte. Fakturera. Just det, det är om hjärtat. När Birger säger något smart och något intelligent, det är inte så ofta det händer, men inte alls gör det faktiskt. Då fakturerar han mig. Och när jag säger något smart, det fakturerar jag Birger. Man får bara dra av 90 kronor för personen man representerar på restaurang. Du får inte dra av noter och sånt bara. Jo, det får du. Men då ska du få dem att skriva mat på alla ämnen. När du dricker sprit så skriver du mat. Mat. Men nu tänkte jag på vanliga noter, alltså C, D, F, G, A, H, C. Det kostar ingenting, eller? Det är roligt, nu ska vi sjunga lite dit och vi kommer. Kan skicka en not. Aktiebolaget, 21 mat och en dryck. Vet du, sjunger vi? Birger och Birger. 42 mat. 3 mat. Och en dryck. Hallå. Här, långt bortom sans och vett. Och drypande av fett. Här sitter vi och äter oss i form med snaps och sill och tornedå och biff med kryddsmör på. Här sitter vi och jobbar som små blå. Hallå, hallå. Vi är här båda två och vi blir ställa då. Vi anropar försvunnen servitris. Hallå, hallå. Ge oss två entrecô och starköl och en hela tors. Vi anropar försvunnen servitris. Hallå, hallå. Ger du mig saltet? Nej, det ska jag ha. Jag vill ha det. Du binder vatten i kroppen. Ja, ja. Timmar, veckor, år. Men gud så gott vi mår. För allt skrivs av som representation. Hallå, hallå. Vi är här båda två. Får vi beställa då? Vi anropar för svunnen servitris. Hallå, hallå. Ge oss Lotus och Lasse i vårställningen någonstans i Göteborg. Hallå. Ska vi koppla upp lampan här? Det ska vara samma problem varenda gång. Lite harsyra på. Kan vi få lampan? Stefan. Ja! Lotus anropare från Baltop. Nu har de flesta gått hem här, ser du, vårställningen är över. Och det går snabbt när det skymmer här, ser du, i buskarna här. Och det gör det. Och alla fåglarna har gått och lagt sig och jag och Lasse sitter här och försöker grilla den sista kurvan och tänker på hur det är så här med stämningen. Hur känns det, Lasse, då? Jag känner mig nära eller moder natur, eller? Ja. Man är ju trött, det tar ju mycket. Man kommer ju att sova gött i natt, kan jag säga. Det hände några grejer här, Stefan, som vi måste berätta om. Ja. Bengtsson på 28 här. Ja. Alkakadua.
slet sig så det. Jag vet inte fanken vad det var som hade glömt att låsa upp hos honom så det. Men så skulle jag upp och hämta en skartkontakt för vi skulle visa att vi hade sån informationsfilm här nere så det, i panncentralen hur det funkar med nya pannan så det. Jaha det. Vi länka ut. Det var mycket sånt. Jag var på att låna en skartkontakt nere i pannan luggade. Jag glömde precis. Jag glömde jag precis att låsa. Och då stack kakaduan, den femårige kakaduan. Jacko stack iväg så det. Aj. Och vad heter Bengtsson i förhållande förresten? Ove eller? Ove Bengtsson. Ove alltså var han. Man har synd om honom så han har druckit spriten nu var och ropat och skrikit i buskarna. Men då, då såg Lasse och Johan grej så du. Sorgen kom, skåten kom. Skåten hade gärna gjort processen kort med adelsmännen. Du var på så om man tänker sig så att naturen är så att de fina fåglarna att det skulle vara adelsmännen. Ja, det är när man säger så att kakaduerna av de här är adelsmän. Oj. Vi skrattar för det är så jävla melankoliska. Vi gråter. Vi gråter och skrattar på en gång. Och så skaterna skulle vara borgarna då på något sätt. Vi sa att borgarna hade tagit sig an adelsmännen på ett jävla makabert sätt. Så vi tog den lille precis. Franska revolutionen gjorde processen kort med papegojorna på den tiden. Om du förstår vad jag menar. Så hade pubeln liksom gett sig på den här fjäderboan på något sätt. Och vi tyckte att det var rätt åtal. Nej, vi tyckte att det var mysigt att ha en sån fågel. Vi är mer arbetarkillar va. Vi tyckte att skåterna skulle också få leva. Ja, så de... Men det gjorde inte de. Man tänker fram och tillbaka. Så det blir långa utlänningsskrifter. Ja. Men så småningom livet så hamnade Jacko i alla fall på elden. Alltså, stackarna. Och vi fick alltså lurat i Ove. Bita sin egen gaja. Han trodde det var kommet på sig. Det var alltså då vi ångrade oss. Ja. Och sen skulle vi berätta detta, Stefan. Det gick så fruktansvärt fel alltihopa. Han sökte sig totalt. Precis, och han drack till och med tisprit det som vi ska tvätta rutorna med. Så längst ner på 44, från 44 till 52 så är det inte rengjort på nederbotten, alltså nere mot panncentralen. Det kan man säga va? Och det är Jackos fel! Ja, ja, så vad skulle han ut och göra den lille sköja bland annat andra farliga fåglar? Han fick sitt KP-straff där. Bra Lasse! Femman alltså. Sexan kommer så småningom. Sexan kommer så småningom. Och vi som var i femman. Gärna man är med Åsa Gustafsson, Peter Apelgren, Fredrik Vigreus, Janne Palmén, Bengt Pettersson, Henrik Henke Henriksson, Stefan Liv, Anders Karlmark och några till. Mikael Ivarsson, Anne-Maj Wilkinson, Fredrik Dahlberg. Bara nästa vecka.